Bland de mest exklusiva och åtråvärda arterna man kan leta i skogen är levermossor med röda grodkorn som går på död ved. Och i denna film reder vi ut vedtrappmossa. En art som är typisk för taiga och är en mycket bra signalart både i barrskog och blandskog. Jag är strax utanför Mullsjö i en barrdominerad skog belägen längs med en bäck. Och skogen hyser en rad exklusiva arter och präglas av tillgång till dödved i olika nedbrytningsfaser. Och på barrlågorna i den här skogen finns mängder av vedtrappmossa. Här har vi ett gäng barrlågor och de är inte jättegrova och jag tror att det råder lite av en missuppfattning att den här arten kräver väldigt grovdöd ved. Men detta stämmer inte, utan jag brukar hitta den på rätt så klena stammar och stockar. Och det behöver inte heller vara död ved från sådana där riktigt fina senvuxna träd, kåda impregnerade, alltså kelloved historier. Utan det som är viktigt är att det finns tillgång till den här döda veden kontinuerligt så att arten kan kolonisera efter en låga har brutits ner. Så att det finns en ny att hoppa över till. Och den här arten är otroligt liten. Jag tror inte att någon som inte redan är insatt skulle gissa att det växte något anmärkningsvärt här. Och här har vi, alltså det är mycket exponerad ved. De här stockarna har tappat barken för länge sedan. Så det finns mycket exponerad ved som är ganska nedbruten redan. Och det finns olika nyanser av grönt här. Men det finns ganska stora bestånd av vedtrappmossa på de här stockarna. Och har man lite erfarenhet så reagerar man på att det är något lite sådär brunaktigt grönt här. Det är en mörkare, brunare, olivgrön nyans här. Ser ni? Jämför med de där ljusgröna kvastmossorna till exempel. Och då tänker man, aha, här kan det vara värt att gå på knäna och kika i luppen. För det är det enda vettiga sättet att titta på den här arten. Ner på knäna eller platt på magen och fram med luppen. Så det är det jag ska göra nu i det här området. Och där vi får se vad vi kan hitta. I luppen eller i en bra makrolins på mobilen ser man en hel skog av upprätta skott som slutar med vinröda till purpurröda bollar av grodkorn. Färgen beror lite på hur fuktig den är. När den är så här lagom fuktig som nu så är de, som ni ser, vinröda. När den är väldigt fuktig så ser de här prickarna nästan svarta ut. Och intill har ni tallbarr för storleksreferens så ni fattar hur litet vi pratar. Och de här skotten de är mellan 1 millimeter höga och på sin höjd 1 centimeter. Så att det är tacksamt när det är större bestånd som här där man redan på håll såg att det var lite annan färgnyans här på veden. Men det är inte sällan så att den växer insprängd bland andra arter. Och det är ofta så jag hittar den i Göteborgstrakten. För det är nämligen så att den här arten har sin utbredningstyngdpunkt i boreala skogar. Och i de mer boreonemorala och nemorala sydliga skogarna så förekommer den mer sparsamt. Och det är ofta så att jag tittar kanske på lite kornknutmossa eller något liknande och upptäcker några skott av den här. Det är väldigt sällan jag ser sådana fina, frodiga bestånd. Och inte sällan så hittar man vedtrappmossa när man har samlat in något annat att kika på hemma. Och så tänker man sen i stereoluppen, åh gud, där var det även lite vedtrappmossa. Ja, så man ska verkligen ha respekt för hur liten den här arten är. Man måste leta noga
Och ha tålamod. Och sen inte anta att allt med röda grodkorn kommer vara vedtrappmossa, men det pratar vi om lite mer senare. Tittar man noggrant på skotten ser man att det även finns pyttesmå blad där. De är tvåflikade och de sprider sig något från stammen på vissa skott, som här till exempel. Eller är hårt tilltryckta på andra skott. Och det kan finnas grodkorn i bladspetsarna även nedanför den här huvudsamlingen som finns i skottspetsen. Som ni ser här till exempel. Men förutom de här upprätta skotten finns det även otroligt små krypande skott. Ni ser ändå att det finns några skott som tar sig upp här och har grodkorn. Men i närheten finns det krypande pyttesmå skott. Som liknar skott av mikromossor. Och om det finns bara sådana här krypande skott så är det otroligt svårt. Man måste vara väldigt skarp för att fatta vad det är för något. Orkar man samla och mikroskopera så ser man att de här bladen har ganska tjockväggiga celler. Detta kan hjälpa lite med artbestämning. Men det är alltså svårt. Vem tittar på sådana här småttingar? Och det som är ännu svårare det är att försöka hitta hon- eller hanplantor. För det är på de här pyttesmå krypande skotten som man ska leta efter hanorgan och svepen och kapslar. Och det finns i nuläget ett 20-tal rapporter i Artportalen på fertila plantor av vedtrappmossa. Så det går. Det är inte jättevanligt, men det förekommer ibland. Grodkornen är fortfarande huvudsättet att reproducera. Men det går att hitta fertila plantor, så en uppmaning till er som är lite extra ambitiösa. Glöm inte att leta efter de här fertila plantorna. Jag hittar ofta ljusa prickar ovanpå vedtrappmossans röda grodkornsamlingar. Jag kunde inte hitta någon information om dessa och mikroskoperade dem för att se om de var döda grodkorn utan pigment. Men de var större och hade en helt annan form. Dessutom såg det ut som att det växte svamphyfer ur dem. Jag har frågat en mykolog som tror att det kan röra sig om sklerotier, det vill säga överlevnadsstrukturer hos någon svamp. Det vore jätteintressant att få reda på om det stämmer att det är en svamp och om den är någon sorts symbiont eller parasit. Huvudförväxlingsarten är nog piglummermossa med sina skorstensliknande skott och grodkornsamlingar i spetsarna. Och oftast är grodkornen gröna och skorstenarna mycket högre än de av vedtrappmossa. Och då är chansen liten att man blandar ihop dessa två. Men storleken kan variera och dessutom är det rätt vanligt med rödaktiga grodkorn hos piglummermossa. Oftast blir det mer åt det brunröda, tegelröda hållet, men ibland är de verkligen blodröda eller vinröda. Som till exempel här. Och då måste man vara superskarp och hålla utkik efter de nedre delarna av skotten med treflickiga blad. Barkflickmossa är en annan extremt liten art på ved med tvåflickiga blad och vinröda grodkorn som inte så många har koll på. Den är dock ofta fertil med många svepen och i svepenmynningen finns långa trådlika tänder. Jag tycker dessutom att bladverket ser ofta mer ovårdat ut hos den här. Men det är sådana där subtila grejer som man måste få se några gånger för att få en bra känsla för. Den kan dessutom även gå på bark medan vedtrappmossa föredrar avbarkad ved. Det finns såklart andra levermossor med röda grodkorn, men de är vanligtvis större eller växer i andra miljöer. Men vill man så kan man såklart ta fel på dem med. Så med det vill jag önska er
Mycket tålamod för att undersöka vedtrappmossan ordentligt så att ni blir riktiga fenor på den.